Lång boll. Så ja. Ja, han tar ner den bra. Och där har vi 1-0. Mål av nummer 67, William Larsson. Blir det två? Ja, blir doktare. Jajamän, där sitter den i taket. Bra smäll av doktare. Börjar om, vänstersidan. Bra brytning av Simon. Nu är läge att gå. Tre ÖSK-spelare. Doktare ser trött ut. Följer nog inte med i det här anfallet. Ja! Oh! Bra gjort av Simon. Omställningsläge. Ja, oh, smart passning. Oj, snyggt. Bra avslut. Bergman igen, försöker. Oh, bra boll nu då. Friläge. Ja, där är mål. Oskar Larsson, mycket bra Bergman. Ska vi se om det... Långhörna den här gången. Oh, ingen rus på sig. Ja, där är mål. Doktare på retur. Bra gjort. Målberg bryter, kommer själv. Se om man kan hitta på något. Oh, vilken passning. Han får in den. Otroligt bra. Ja, bra boll. Doktare från mästaren. Jajamän. Bra boll. Nu är det läge att gå, Brandt. Jajamän. Det kommer inte riktigt till idag, Brandt. Ja, bra spelat, Brandt. Adeheimer mot backlinjen. Kommer han hela vägen? Jajamän. Ja, smart av Bergqvist. Bergman med bra fart. Kommer han hela vägen? Jajamän, hittar ut dem på Brandt. Ja, där är tunnel och det är mål.